Roger. Här sitter jag med Lea, min systerson. Hon var tvungen att åka iväg ett ärende, så jag ska passa här. Och mina egna barn är på dagis. Mm. Kan du spela för dem? Mm. Här spelar de med spel. Och idag så vet jag inte alls vad som händer än så länge. Mer än att jag ska ringa i bilen. Fishnets. Mice in the kitchen, we treat them like house pets. Doing what I can to stay out the red. Came up short, so I gotta sublet my bed. I'm back.